blev utsedd till matchens lirare här. Vad tycker du om er insats idag? Jo, men jag tycker det är ett bra jobb av alla grabbar. Vi följer gameplanen som vi har innan då. Hade skrivit upp 3 viktiga punkter som vi skulle följa. Jag tycker alla verkligen gjorde det. Alla täcker skott, jobbar på varandra och tacklas. Och jag tycker det är en riktigt bra insats av alla grabbar. Och hur kändes det för egen del då? Jo, men det kändes bra. Vi gick Mattias Enroth, han klev av där efter halva i andra där. Så vi fick gå på 2 backpar på ena kanten och det kändes bra. Men det rullar på bra. Nu är det Hudiksvall i nästa match. Vet du någonting om dem? Nej, jag vet faktiskt ingenting om dem. Jag vet att de har gått rätt bra vissa matcher. Jag har väl ingen större koll på någon spelare eller någonting sånt. Så det blir jävligt roligt att möta dem. Hur känns det att vara i Hammarby då? Du har varit här nu en och en halv månad väl ungefär. Ja, jo, det är det. Ja, men det är jättekul det. Det är riktigt bra grabbar. Bra sammanhållning. Vi hittar på även grejer utanför och så. Det är jäkligt lätt att komma in i gruppen. Vi börjar med dig, Kalle. 2 mål. Hur kändes det? Kändes bra. Det var ett tag sedan tänkte jag säga. Nej, men det är skönt att våran femma, vi har gnuggat på rätt bra, men nu fick vi utdelning idag så det känns bra. Sebbe, du hade lite att göra idag? Ja, nej, det kändes bra. Det är lätt att spela när man får den hjälp som man fick idag. Jag tyckte de hälsspelarna på utsidan och de flesta skotten kom utifrån, så då är det lätt att stå emot. Säger ni om matchen annars? Vi börjar lite trögt, men sen spelar vi upp oss hur längre matchen gick. Ja, jag tycker alltså första perioden är lite böljande och den är inte så himla bra från vår sida. Det är lite svårt i powerplay och sådär, men vi krigar på bra. Sen får vi loss det andra och sen är det alltid svårt att behålla en ledning i tredje, speciellt en 3-0 ledning. Men defensivt gör vi en strålande match tycker jag. Känns lugnt och säkert idag. Andra perioden tyckte att vi, även om skottet var jämna, så tyckte jag att vi var bättre spelmässigt, skapade friheter i lägen. Och i tredje så tycker jag att vi bara kontrollerar matchen, låter klockan rulla ut. Poäng nu, 3 matcher i rad. Är det formen som är toppad eller har vi bara haft lite flyt? Eller vad är det som hänt? Ja, vi hade en liten tung början där, en liten tung period. Men jag tycker vi har kommit ihop bättre som en grupp. Och det handlar om att gå in och göra ett bra jobb varje dag och jobba hårt. Och det tycker jag vi har blivit mycket bättre på senare tiden än vad vi var i början på säsongen. Så att... Ja, framförallt i taktisk egen zon också. Att vi vet lite mer vart vi ska stå. Man börjar känna sina kedjekamrater och sådär. Så att vi minimerar misstagen för varje match. Någon som fanns där i början, de finns inte nu. Och då blir det poäng. Nu är det ingen match i helgen. Lite extra vila. Är det välbehövligt när vi är så få spelare? Absolut. Helt slut. Det kommer vara skönt med ett par dagar. Och få vila upp sig och kanske gå ut och käka en liten matbit med grabbarna. Och tänka på annat än hockey för en skull. Och sen är det Hudik som väntar. Det blir en tuff match. Vad tror ni om den? Vad vet ni om dem? Ja, svårt att säga. För min egen del, om man väl får hoppa in i kassan, så är det ju bara nästa puck som gäller. Förhoppningsvis räcker det till att vinna matchen. De har ju lite bra... De har ju något tvilling och sådär. Så de är ganska målfarliga. Men de har väl varit kanske lite som oss, lite blandat och gett här i början. Liksom. Men det är ett bra lag. Liksom. Vi får inte underskatta dem. Och stenhårt jobb i 60 minuter så ska vi nog få en pinne i alla fall.